det är inte meningen att jag ska vara här egentligen. För Erik kunde inte vara här ikväll. Men ja, Erik är ju här. Men Erik kunde inte vara här ikväll. Så att Erik är på Mallorca och men jag är här. Erik är här. Men mitt namn är Erik. Hej. Ja, det var inne. Ska jag hjälpa grejer med det? Helvete. Okej, nu är det slut.